Jag sätter här. Det jag står på just nu ska nog också vara ull, tror jag. Där ska det vara ull. Det ska gå in två steg i det där, typ. Ja, det måste vara typ två steg. Och här ska det vara en pelare bara rakt ända upp. Genom taket och ett block till. Det är det bra. Och sen på andra sidan här ska det också vara likadant. Det ska vara en till pelare här som bara är rakt genom allting och ända upp. Den ska sitta, ska vi se. Den ska sitta precis där. Ser, alltså det börjar se riktigt bra ut. Ja. Actually. Så med jord behöver jag. Så. Den. Det var sidorna av den grejen, okej. Okay. Så där har vi den, och då blir den här sidan ska ha en till sån. Det här blir lite konstigt på den här sidan. Enligt den här bilden. Jag tänker att du behöver köra exakt som bilden. Det är lite... Flytta på lite också då. Så ser vi hur jag kan fixa det bättre i så fall. Jag tror det kan bli bra ändå, det är bara att det blir lite ur. Den ska gå så. Eller? Ja, det ska den. Och sen den här. Där går den så att den ska gå exakt där våran stege just nu. Så vi faller här. Aj, inte ner i stegen. Så, nu är alla de här pelarna här uppe klara. Nu har jag en stege som du har tagit bort den. Ja, jag har tagit bort på den. Det ska vara såna pelare som sticker upp ur taket sen. Mm. Så att det, där är de färdiga. Sen ska det finnas pelare också ur de, det här lilla taket som också ska sticka upp. En pelare som ska sticka upp här. Nu tar jag stegar igen. Kan man sätta steg av glas? Nope. Då sätter vi den där. Okej, en pelare här ska bara sticka upp precis vid den här kanten. Så att den kommer gå upp där ett steg. Och sen kommer en också sticka upp precis i den här kanten. Så. Då tar jag den här åt också. Rakt upp här. Ja, man ser inte det på bilden, men jag tror det ska vara en i varje sånt hörn, ja. Ja, vi kör det. Ja. Där och här, helt enkelt. Så. Lite mer tak, kanske. Se, en halv var kvar här. Mm. Den kommer upp. Så. Okej, den ska inte ta så. Men taket måste se mer ut här som du är nu, precis ovanför dig. Men den ska vara så, ska den. Alltså. Det här som är här, det här kommer vara ett lite lägre tak som ligger på en annan våning. Ja, det blir nog snyggt. Så taket är rätt i sidled, så att det är bara bakåt i scanner. Liksom.
fyller jag på här. Jag är inte säker hur det här taket ska vara, men jag gissar på att det bara ska fyllas i ända tills vi kommer in. Ja, det måste bra. Den där grottan passar väldigt bra in i ditt hus. Att ha den inne. Jag funderar faktiskt på att ta bort den. Jag vet inte, man kanske inte gör det. Jag tänkte baksidan på huset liksom. Men ja. Har du en... Du hade en... Eller har du en ender chest någonstans? Du menar sånt som man kan bara lägga i massa grejer och så... Hålla på. Ja. Den nya. Ja. Nej. Jag vet inte hur man gör dem. Jag tyckte jag såg den här förut, men det kanske var någon annan som hade en... Sånt som la ut den. Kanske. Jag går bara till min hämtarhästet. För att jag har en silk touch pickaxe där, så istället för att ta sönder glaset och bygga under det så kan jag ta sönder det och få tillbaka det och sen bygga under. Alltså man kan det? Ja. Det är bra. Det ser jävligt modernt ut av huset faktiskt. Mm. Så här har vi en silkes grej. Det låter som att jag tar sönder det, men det gör jag inte. Mm. Så osäker. Så, och så tar vi byggren igen. Så. Nu är vi snart. Ja, nu behöver jag mer ull snart. Vad säger du? Jag behöver snart mer ull. Jag får snart ta fram plånboken igen. Ta fram plånboken. Ja, jag har haft slut på ull nu också. Ja, det jag fick av det alltså. Jag bjuder dock på lite mursten. För att det hade jag på mig innan, så jag bygger min egna mursten. Ja, snäll du är. Jag vet, jag är jävligt snäll. Och hjälp mig att bygga mitt hus. Ja. Det är typ bästa versionen i världen. Ja. Du borde få Nobelpris. Bästa vän. Bästa bror i detta fallet. Bästa bror. Ja. Ja, det borde jag fan. Nu ser. Och han hjälpte sin bror med Minecraft. Med Minecraft, jag kan inte säga så uttalar. Det ska inte behövas. Jag funderar på fram om man kanske ska köra de fyra pelarna ull och gå upp ända till taket också. Eller man ska låta taket flyga så i luften och bara sitta på de stenpelarna. Jag tycker det ska flyga. När man lägger bort, då ser det ju ganska coolt ut. Ja. Jag tänkte om du är i luften liksom. Och det här, de här glasrutorna här som går upp här. De kommer ju också gå upp över liksom. Så du kommer ha dem i taket också. Ja, precis. Och det kommer ju se grymt ut från luften när man ser att det bara böjer sig. Typ. Men den här rutan här, hade du inte tänkt att göra att den böjer sig också? Eller inte. Okej. Okay. Ska du ta fram plånboken? Alltså, ja, jag får lasta in. Jag fixar den här rutan. Det är inte på andra sidan här. Men det här måste i alla fall... Den här rutan, det måste i alla fall ullen gå upp ända in i taket, va? Den här sista här, eller tänker du? Mm, ja, jag vet vad man kan göra. Den kan ju gå bakåt, så som de här rutorna här, och sen upp i taket. För annars blir det ju jämst med utsidan. För taket sticker inte ut här. Ja, den kommer inte ut här någonstans. Men den kan göra exakt som alla andra, att det är bara gå bakåt.
Ja, den går in mot huset och sen upp. Ja, men behöver den gå upp överhuvudtaget, eller? Nej, faktiskt inte. Det ser bättre ut här utifrån. Ja. Men sten på sidan här tror jag upp, kanske. Det ser tomt ut, för den som blir... Jag vet fan. Och det blir fönster där. Nej, jag får sticka och hämta plånboken. Jag glömde den i Antland. Glömde Antland. Den är så stor, jag har så mycket pengar. Har du haft för mycket pengar? Hur mycket pengar har du? Jag vet inte, jag har aldrig köpt någonting. Ja, du borde la se hur många diamanter det ligger där. Jag hade 8 tror jag när jag gav dig 2. Då har du inte så mycket pengar alltså. Ja, jag vet inte själv. Ja, typ nu har jag 6 diamanter. Typ varenda person är här. Varför är det sten runt här egentligen? Här, varför? Vägen till ditt ställe, varför är den bara så vanlig sten runt själva grejen? Jag tar ändra det. Oj, här hade jag för fan glas, ja. Massa glas. Kom jag med min plånbok. Det är ett hand, ska jag köpa. Men på den nya serien nu så var det så att man sjönk om man dog i vatten. Ja, det gör man inte. Så att nu kan du simma hur mycket du vill och ändå komma upp. Även ifall du håller på att dugga. Alltså, det var väldigt irriterande. Man dog jämt. Ja, vad snackar du om? Här, vanlig sten. Ja, du hade lagt vanlig sten här så jag bytte ut det till sådana här slabs nu. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte bara, det ser ut att vara samma så jag tar det. Där, det ska du nog inte lägga där förrän vi har lagt okay. Någon sten under här med, eller? Jag vet inte. Lägg det på det här. Är det så skit i det här överhuvudtaget? Nej, det ser så snyggt ut. Ja, det är bara det att det ser ut som du fattar någonting. Ja, bara du kan ta bort det med en pickaxe så får du tillbaka. Det fick jag ändå. Nej, bara sista för att den var den jag tog sen nu. Jaha. Så. Fint. Kanske till och med ska jag göra så att du har borta med de två typ. Eller, nej, ett till. Och så har du liksom så här. Typ, eller... Ja, precis som på bilden där. Ja, fast de har ju fast lite annorlunda. De var ulla, va? Ull med en sån halv bit på. Ja. Nej, jag vet inte. Det är bara om man kunde ta någonting annat. Passa till huset, gjorde det. Nej, vi kan kolla på det sen. Ja. Är det du som har tagit bort? Ja, du har tagit bort sten där. Mm. Smart. Du är inte dum. Det ser konstigt ut om det bara är glas. Eller om det bara är vanligt gräs. Men... Och det är det jag väntar på de andra här också. Det finns här borta till exempel. Här har inte gjort någonting bara för vi har ingen ull. Ja, just det. Jag har pengar nu. Och köpte du den där kavajen då? Den ser dyr ut. Ja, ja. Dressman. Okej. Vad gör den här ullen där? Våningen kommer gå där. Asså? Mm. Man ser den ullen där inne i fönstret. På bilden. Jaha. Fast det är trä efter det, så att... Men jag har 6 diamanter, mycket för det? 6 diamanter får du 12 stacks för. Ja, men det är bra, det är... Det är hela taket och typ en hel våning i ull. Ja, fast våningarna ska vara i trä. Det är bara lite vid fönstret som ska vara ull bara för att det ska
synas. Okej, okay, typ en ram typ då. Ja, jag tror det här till och med ska vara över fönstret och inte över det sidan. Så det ska vara så. Och sen träda på. Det ser det bra utifrån? Ja, det är utifrån. Det ska se bra utifrån. Ja, det ser rätt bra ut. Ja, så tänker du hela våningen där liksom. Mm. Men på andra sidan däremot, där ska inte det vara en våning överhuvudtaget. Det är typ, när du kommer in här, då är det typ trappan som ska gå upp här direkt. Så att det kommer inte synas att det är en våning här. Ja, det kanske går en trappa typ upp till höger. Så är det en övervåning där och så är det bara ja. Strömmar. Så det är så nog så det går. Men här har du 6 diamanter. Ja, tack. Då går jag hämta 12 stacks grejer. Men jag vet inte om jag har det 12 stacks i lager. Jag kan kolla det. Så har du varit bakom. Jag hade ganska mycket, men mer än 12 stacks. Jag är inte säker på just vit ull. Men du får tillbaka det jag inte har. Så. Och medan jag ändå är här så kan jag ta och lämna lite grejer jag har på mig så jag får plats med 12 stacks. Mm. Skyltar och sånt också. Ganska onödigt att ha på mig. Så. Let's go! Vad tycker du om golvet här på nedplan då? Ska vi fortsätta med sten innan det ska vi köra någonting annat där? Trä. Gör det? Ja, sten kan du ta, då ger det kallt. Vi kan ta typ en röda mattan upp till trappan. Jag tror det kommer se konstigt ut eftersom trappan inte är röd. Just det. Om man, alltså det skulle vara det bästa av allting. För man kan ju alla ull till trappor och slabs. Mm. Det skulle gett väldigt mycket designgrejer liksom. Vad tycker du under de här fönstren med ull, vit ull runt? Ska det vara sten under dem också eller ska vi köra ull under? De fönstren med vit ull runt? Mm. De som man ser här i början eller framifrån. Ja, vad säger du? Vad det ska vara runt om? Nej, under. Om vi ska köra vit ull under dem så det är så här vitt under glaset. Mot ner i marken. Ja, det är det jag har tänkt mig. Så att, 9, 10, 11, 12. Ja, jag har exakt 12 stacks kvar. Gött. Kan vi bygga? Ja. Jag har en stack kvar som är 48 någonting i. Men hela stacks räknar jag alltid när jag går dit så att... Är det din stol som låter så? Det här? Ja. Ja. Den låter ganska mycket. Det här? Sen, det är jag som äter godis. Okej. Okay. Din stol låter som du typ mår dåligt i magen. Och så sitter du och äter godis också på det. Så du såhär typ bara fan, min stol låter inte så mycket. Någon åker förbi mig. Eller var det bara en vagn som åkte förbi mig? Nej, det var någon som åkte förbi mig. Fast jag såg inte någon. Vem var det? Jag vet inte, man, så fort man åker ett fordon nu för tiden så försvinner man efter ett tag. Så att man ser bara en vagn åka. Mm. Och då kan inte jag se vem det var som åkte förbi mig. Och den som åkte förbi mig, jag trodde säkert det bara var en vagn som åkte förbi. En vagn klarar ju inte att åka hela vägen till nästa booster ifall det inte är någon i den. Så. Mm. Jag har aldrig klarat av det med vagnarna. Jag lyckas alltid sätta ut den och så åker den iväg så inte jag hittar på det. Sätta mig i den. Men det är ju bra att det är så nu då att du kan lägga ut den, hoppa i den och trycka på tangenterna för att åka fram. Ja, ja det är bra. Ska du ha allting på det?
Ja, du kan ha lite på det också. Jag tar de här tre stacksen då. Eller ska jag ta resten ifall du inte får plats med? Ja, jag ska lämna av lite grejer. Lite grus och sand och... Jag tar och lägger in lite sen. Ja, det gör du.